Lekunus här och välkomna till videon där vi går igenom bidragen och presenterar vinnaren av tävlingen som jag annonsade förra veckan. Så ni har skickat in setups, nu ska vi gå igenom dem. Vem har snygga setups av Lekani Videos prenumeranter och inte prenumeranter eftersom det är inte ett krav. Ja, jag har fått in en del bidrag. Jag trodde kanske att jag skulle få in 4-5 bidrag. Jag tänkte att blir det 10 så är det riktigt bra. Vi fick in 16. Så det var mer än vad jag trodde, absolut. Och 16 är också ett jävligt käckt nummer att ha fått in. Tack att ni skickade in just 16. För det betyder att jag kan ha en final som basically ser ut... så här, eller så här, ett gameplay som ser ut så här, att ettan, tvåan, för eftersom 16 är en potens av 2, så kan jag bara ha oktofinal, kvartsfinal, semifinal, final, vinner, och ingen kommer hamna utanför. Det är perfekt. Så, nice. Och jag tänkte... Ni vill ju se när jag reviewar era bidrag, right? Jag skulle tro det. Och folk vill se när jag reviewar era bidrag. Men det är också, eftersom det blev så många bidrag så kommer det bli en ganska lång video. Så vad jag tänkte att jag gör istället, det är att jag lägger ut en kort video där jag bara liksom har face-offsen och presenterar vinnaren basically. Men samtidigt lägger jag ut källmaterialet, alltså basically det här, bara källmaterialet till den här videon, så blir det lite mer som om det hade varit en stream, men inte live. För jag vill inte göra detta live med tanke på att jag vill inte att någon chatt ska kunna liksom influera mina val eller sådär. Jag också... döpt bidragen till bara siffror istället för att outa era namn förstås. Och ni kommer känna igen i ett bidrag så vet ni bara vilken siffra ni ska följa i finalgamet. Den här får vi väl sätta här uppe någonstans så att ni ser. Så ja, helt enkelt, beroende på om den videon du kollar på nu är mindre än 10 minuter eller mer än 30 minuter, så vet du om du kollar på den långa eller korta versionen. Och den andra finns, bara så du vet liksom. Den kommer ut samtidigt. Okej. Okay. Men without further ado, ska vi gå igenom bidragen då? Börja med vår första oktofinal. Ettan mot tvåan. Eller? Då antar jag att vi gör så här, att vi sätter den där och den här. All right. Ettan mot tvåan. Mhm. Ja, det är inte helt uppenbart här tycker jag. Jag gillar att man ser datorn på den här. Det är väldigt fina fläktar, stor kylare, RGB, everything, ren glaspanel. Datorn på bidrag 1 är grym. Det är synd när man inte, eller jo, man ser datorn här. Det är den här. ThinkPaden, right? Den är inte lika epic. Men det är ju ett alternativ, right? Och det är ju nice på ett sätt att ha en laptop, men det är ju kanske inte det som man vinner på i en setup-tävling. Man ser tydligare vad som försiggår här. Den här är väldigt mörk, den här bilden. Men det är RGB-tangentbord, det är en mic. Jag börjar luta mer och mer åt ettan alltså. Musmattan är åt fel håll också. Det är lite minuspoäng på det här. Men väldigt fina bakgrundsbilder. En jävla curven som står och ser glad ut. Men okej. Okay. Ettan tar hem första oktofinalen. Och vad vi också kan tänka på här.
är ju att, eller jag tar det sen. Då gör jag så här att ettan får en grön, oh, nej. Då gör vi så här. Då gör vi så här att ettan får en grön bakgrundsfärg och dras upp hit, right? Så ser man att ettan har vunnit. Och då går vi vidare till nästa oktofinal. Så det är nummer 3 mot nummer 4. Oj! De här var ganska lika. Det var liksom så här vitt, clean, bred skärm. Ja, den här kommer bli jobbig. Den här grabben har förvisso redan en lysande musmatta. Så vad ska du göra med priset? Sen, alltså skärmarna. Jag gillar att de här skärmarna är samma modell. Eller i alla fall likadana. Det är nice med det här standet också. Däremot, skärmarna går inte i linje. Det gör lite ont. Det har varit väldigt nice om de var i linje. För det har ju bidrag 4 löst genom att bara ha en megaskärm. Och ett pyttelitet tangentbord. Det är så snyggt. Med det här blåa. Jag är en sucker för blått alltså. Kolla här. Båda har valt att ha bakgrundsbild blått och LED-belysning blått. Här ser man inte datorn. Jag läste i mejlet här att datorn är en laptop under bordet. Right? Så det är ju en... Men alltså... Det är en MacBook. Usch. Det är snygg. Alltså den här datorn. Jag gillar den. Den är clean och fin. Liksom ofta har man antingen massa färger och RGB everything, va? Eller så har man en clean. Den här lyckas vara båda. Och den passar väldigt bra in i det här cleana. Det här cleana. Och den här. Alltså. Headsetet. Jävligt nice. Att ha på en sån här. Och. Tangentbordet. Musen och. RGB-mattan är bara perfekt. Det är rätt ljus. Att synka allting och med bakgrundsbilderna som sträcker sig över båda skärmarna ska sägas också. Det är samma bakgrundsbild som bara ett panorama. Ah! Nej! Hur ska jag kunna välja mellan de här? De liksom talar på väldigt olika sätt. Men båda är ganska snygga. Den här grabben behöver ju uppenbarligen en musmatta. Han har musen bara rakt på bordet. Den här grabben behöver uppenbarligen inte en musmatta. Inte ens den jag har. Jag säger också grabben. Alla som skickade in var grabbar. Så det outar ju inte er mer än så liksom. Så. Ja. Yeah. Men, ja. Jag tror att den här åker på att den har skeva skärmar. Och typ lite att den redan har en musmatta. Jag borde inte gå på det. Jag borde gå på vilken som är snyggast. Men vad fan, det är typ exakt en sån jag ger bort. Så. Ja, det får nog bli den här. Den... Det var en väldigt jämn fight. Jag vet inte. Men de här... Ja. Det är fina fläktar och fin dator. Jag tror att jag får gå till nummer 4. Boom. Okej. 5 versus 6 är nästa.
Då sätter vi upp femman och sexan. Oj! Oj, vad annorlunda från de två klina blåa setupsen vi just hade. Här har vi liksom en som kombinerar en modern gaming setup med liksom så här, lite mera farmor vibes liksom. Det är så här, mörkt träbord och en guldlampa, en tavla. Väldigt cool kombo. Det ser prydligt ut, right? Prydligt är ett bra ord. Bättre än snygg och bättre än en clean. Prydlig är den. Här har vi lite, det är mycket som pågår. En stående skärm. De ser man inte ofta. Men de är väldigt värdefulla när man browsar internet mycket. För alla internetsidor är byggda för att browsas på mobiler typ. Right? Det är en scrollbar som går långt ner. Och så en primärskärm. Stora, vänta, har de här samma högtalare? Nej, men samma stuk på högtalare. Det är stora, stora jävla högtalare. Men så här va. Låt mig tänka lite. För jag känner just nu att den här är väldigt kladdig. Om man säger så. Det är mycket som händer. Sladdar syns lite överallt. Och så här va. På den här. Det värsta med den här setupen. Det är skärmarna. För de är helt ur synk. De är inte liksom linje med varandra på något sätt. Och vad, det här. En gammal HP-skärm. Den ser ut som liksom en MacBook från 2008. Jag vet inte om den är gammal. Alltså så här va. Om någonting ser ut som en MacBook från 2008 så ser det ju fortfarande modernt ut. För Apple bara pushar stenhårt på att allting ska se modernt ut. Men liksom, hade skärmarna varit synkade så hade det varit ett så jävla lätt val. Nu är det liksom, de är inte jämna på något sätt. Datorn ser man inte mycket av. Den är upphöjd på de här stolparna. Men jag tror att det är nummer 6 som vinner. Det är för mycket som pågår i den här. Den här skulle kunna ha liksom fightat med sexan om det hade varit lite mer uppstädat med kablage och sånt här. Så, nummer 6. Shaboom. Då blir sexan där. Och nu är det 7 och 8. Let's go. Då tar vi fram nummer 7 och nummer 8. Nej, men titta! Det är ju jag! Okej. Okej. Det här är inte ett svårt val kan jag ju berätta. Jag gillar Pepsi-burken. Men det är ganska smutsigt tangentbord. Det är en skärm. Jag uppskattar att det är jag på skärmen. Alla borde ha mig på skärmen, eller hur? Men den här, alltså, väldigt litet bord, men lyckas ändå få plats med två skärmar, ett full-size tangentbord med numpad. Och vart har du musen, grabben? Det var inte mycket plats till den. Men okej, okay, den finns där. Du har en mus-bungee, coolt. Ja. Undrar om min musmatta kommer så här hälla över. Och om den börjar här och går bort hit. Den är 90 cm lång. Den kanske kommer hälla över. Men ja, det var inte jättemycket utrymme för musen. Jag hade ju gärna satt tangentbordet en decimeter längre hit bort. För att ha mer utrymme för musen. Men jag antar att om man typ kodar mycket eller något så är det där värdefullt. Så ja. Jag bör ju säga något om datorn här också. Snyggt med fläktar. Jag gillar RGB-fläktar alltså. Öppet i en sån, ett sånt fönster. Coolt.
Skärmarna kunde varit synkade. Alla borde skaffa sig ett skärmstativ. Alla som har mer än en skärm borde skaffa sig ett riktigt skärmstativ och bara kunna sätta dem precis bredvid varann. Men de är i alla fall, alltså det är, jämfört med det här så kommer du undan ganska bra. För det är, ja, det är smutsigt tangentbord. Det är lite sladdar här och var. Och återigen, flytta tangentbordet lite mera åt vänster. Så man får plats med musen. Och bara en skärm liksom. Ja. Den här får vinna. Nummer 7. Det är den här. Då gör vi den grön. Och så sätter vi 7:an där. Halvvägs igenom första biten nu då. Och då är det 9:an och 10:an som ska tävla. Så vi tar fram 9 och 10. Oh damn. Blommigt. Vad lustigt att de här två kom tillsammans. Det var ju kul att säga blomma versus blomma. Fan vad klina de båda är alltså. Ser ni hur lika de här är? I cleanliness. Och det är alltså bordet, det är samma bord. Den ena är en vit version och den andra en svart version, men det är samma jävla bord. Alltså jag visste inte detta när jag satte upp vilka som skulle facea vilka liksom. Jag bara tog random nummer och på bidragen. Ja, men det här är ju som att liksom jämföra äpplen med äpplen. Vilket ofta man brukar säga är en bra sak. Men nu blir det svårt. För nu måste jag ju välja vilket äpple som är bäst. Alltså, är det samma person som skickat in 2 gånger? Målat om och skickat in 2 gånger? Orange RGB-list där bak. Haha, orange. Det är nice. Aspa datateknik på Chalmers. Orange i datorn. Orange i datorn. Ett litet tangentbord. Ett litet tangentbord. En trådlös mus. Det är nice. Stor musmatta. Nice. Nippmusmatta. Tror jag. Det ser ut som nipp, right? Har inte de haft en sån musmatta? Och Logitech-lurar kunde ju ha stått prydligare. Typ som de gör på den här. Right? På en... ett stand. Men gud, hur ska jag kunna välja vilken som är bäst av de här? Jag gillar att du använt ett skärmstativ. Precis som vi pratade om tidigare. Men det här skärmstativet som går upp från sidan och bara håller uppe hela skärmen, det är också jävligt bra. RGB-ram. Okej. Okay. Eller RGB kan jag ju inte säga egentligen. Jag vet ju bara att de lyser i orange. Men jag gissar att om man har lysande ram så är det RGB-ram. Jag har aldrig sett liksom enskild färgat ram. Jättesvårt. Jag kommer ge detta till 9:an. För en bred skärm är mer clean än 2 stycken skärmar som är i olika storlek. Och ett stativ för headsetet. Men det var 2 väldigt kul bidrag att se. Vad lustigt att de kom tillsammans. För det var ju liksom väldigt lika bidrag. Men ja. Nummer 9 får vinna. Sorry nummer 10. Väl försök. Verkligen. Då sätter vi den så. Och så går vi vidare till 11 och 12. Oj. Wait. Kan man få ljud på den här? Ja, hej. Och välkomna till min bild på min gaming setup. Bild. Nu undrar ni, vad fan, det där är inte en gaming setup, det är någons ansikte och vadå bild? Jo, då ska jag förklara för er igen. Jo, här ser ni, här har jag alla Harry Potter-böckerna och här har jag en till.
Och det är så att i de här böckerna så bevisar de att, att bilder kan både röra på sig och prata. Så checkmate fucking Carl, det här är en bild. Och följer den regeln till punkt och pricka. Men här i alla fair fall enough. Har min fair setup enough. Som vi skulle komma till. Den har några bra strong points. Det är nämligen så att jag har hela en, två, kan man räkna den här som en halv, två och en halv mikrofoner. Det är bra så när man ska ha 2,5 stereo. Sen har jag dock några nackdelar. Det är, till exempel, jag har bara en skärm. Jag vet inte, jobbdator räknas inte. Nej, utan så mitt skärmgame är rätt weak faktiskt. Och sen så har jag då inget riktigt tangentbord, utan jag bara den här 3D-printade lilla leksaken. 3D-printad? Ja, men det går att skriva text med den i alla fall. Och det, då har jag gjort wow. Det här för att bevisa att man kan skriva text. Att det går så. Jag har dock varken mus, eller jag har en mus där inne. Jag har ingen musmatta, jag har den någonstans kanske, men den har inte varit framtagen på ett tag, utan istället har jag en gummianka som hjälper mig att debugga. Och ett par doftljus då ifrån Ikea. Så att när man sitter här i gamerhörnan och så kan det ju lukta lite gamerronk ibland, men det gör det ju inte för jag har doftljus. Okej, okay, fair enough. Fair enough. Och mot detta bidrag nummer 12 har vi en stillbild, tack och lov, av ett 90-graders bord. Coolt. Kan vi istället för att ha hans ansikte få typ den här bilden, där man faktiskt ser hela setupen. Okej. Okay. Värmeljus. Så man slipper gamer-ronk-lukten. Fair enough. Det borde jag införskaffa. Jag har inget värmeljus. Det är lite dumt. Här luktar det gamer-ronk så det är så härliga till. Men ja. Här har vi en väldigt clean setup. På nummer 11. En stor skärm. Sen en dator. Och sen en till skärm. Det har jag nog aldrig sett förut. Att antingen har man ju dator och två skärmar. Eller två skärmar och så datorn på golvet. Här har du liksom en skärm och en dator och en skärm. Hur gör du om du skulle vilja kolla på nästa skärm? Jag gör ju så här. Woop. Du kommer behöva göra. Woop. Det är lite bökigt. Men då har vi den här som är din motståndare. Debug-anke, nice. Nummer 12 behöver ju verkligen en musmatta. Det ser man. Dels för att han... Ja, dels har han ju knappt en mus. Den ligger där inne, gömd någonstans och har tappat bort sin musmatta. Men dels också för att bara säga åt honom att lägg inte massa bös på bordet. Debug-anke, förstås. Det ska man ha. Värmeljus, bra tillslag för att slippa gamer-ronk-lukten. Och tangentbord, 3D-printat. Inte dåligt, jag gillar 3D-printing. Jag har en... Där! Det är jävla nice. Men 3D-printat tangentbord har jag inte. Utan jag har ett vanligt tangentbord. Så de sakerna köper jag att man ska ha på skrivbordet. Men sen är det ju fjärrkontroller och plånböcker och ett hårband och väldigt mycket bös och vad det där nu är. Det är väldigt mycket bös. Så skulle det här förjorden få en musmatta så kanske det hade fått honom att vara mindre taggad på att skräpa ner hela bordet. Och den lille kuken skrev ju sin adress i på skärmen, så jag kommer inte kunna lägga ut den här videon oredigerad och bara direkt source-material som jag hade tänkt mig, utan jag kommer ändå behöva gå in i ett redigeringsprogram, bara censurera det här och sen rendera ut hela jävla videon igen, och det kommer ta ett jävla tag, men okej, okay, whatever.
är också inte en stillbild, men uppenbarligen så har ju Harry Potter bevisat att det behöver inte vara, så jag får ju bara hålla käften. Det här bidraget dock, även om skärmarna är långt ifrån varandra, så gör han ju det på ett väldigt snyggt sätt. Med liksom datorn i mitten, använder att han har ett 90-graders skrivbord genom att placera skärmarna så. En mikrofonstativ med hörlurarna snyggt uppsatt. Ja, alltså det här är ju betydligt snyggare än den här, det får jag ju säga. Så, nummer 11 vinner. Vilket spännande bidrag nummer 12 var dock. Kan nästan få en liten stjärna i kanten för det. Så 12:an får en stjärna i kanten. Men 11:an vinner förstås. 13 och 14. Ska vi se vad de har att erbjuda. Näst sista tävling. I helvete. Shrek-tvn! Let's go! Vad är det här? Fortnite? Det är en photoshoppad bild, eller? Är det faktiskt Fortnite som kör på en Shrek-dator? Okej, okay, whatever. Jag ska inte judgea metoderna för att delta. Jag ska judgea bidraget, I guess. Kul med Shrek. Han är nice. Den andra. Okej. Okay. Kolla skärmen. Där är jag. Igen. Fan vad kul med mig. Och han hade mer än ett skrivbord. Och ingen av dem ser 3D-printade ut. Ett vanligt skrivbord. Den här grejen som jag inte har en aning om vad det är. Är det man kallar för MIDI? Det här är väl också vad man kallar för MIDI. Och de här grejerna också. Många, alltså man ser ju att det här är en grabb som gillar att skapa content, right? Du har en Pentax-kamera, ett piano, den här grejen. Låt mig kalla den för makropär, det är det bästa jag kan komma på. Och en väldigt liten musmatta. Den här grabben skulle behöva en stor RGB-musmatta, det säger jag det. Mig på skärmen. Det är ju också content. Så den här grabben vet ju hur man skapar content. En lampa. Och så Shrek. Fortnite Shrek. Och där borta. Det här är på ett LAN. Right? Det sitter andra gubbar där borta. Men ja. Två ganska konstiga setups. Den här är bara konstig. Den här är bara annorlunda, right? Det är mycket... Alltså, så här, om man säger så här. Den här är kladdig. Men den är kladdig på ett bra sätt. Den är kladdig på ett produktivt sätt. Det är inte liksom... det är inte massa bös och skräp som ligger på skrivbordet och tar upp all plats. Utan det är funktionella maskiner. Alltså min setup är också ganska kladdig om man säger så, men det är ju för att jag har en stream deck och liknande, så jag kan göra så här. Till exempel så kan man inte göra om man inte har ett coolt tangentbord. Och jag har också en systemkamera vid bordet, fast den ligger inte på bordet utan den sitter ju där. Så det är ju ganska likt min om man säger så. Fast jag har ju en snygg musmatta också. Det kanske den här grabben också har snart, för jag kommer välja nummer 14 som mitt bidrag i den tävlingen. Shrek, jag uppskattar det. Jag hade velat se Shrek gå längre. Men när det kommer i mötet av en master content creator så är inte Shrek Fortnite mycket att hänga i granen. Och då har vi kommit fram till den sista deltävlingen so far. Som är 15 mot 16. Wow. Okej. Mina ögon dras ju direkt till 16. Som har ett så unisont glaciäriskt utseende.
Det ser så jävla coolt ut med detta liksom mörkblå tillsammans med det vita. Mm. Headsetet hänger. Det är inte mycket sladdar i vägen. En stående skärm igen. Ja, sure. Och tre stycken svartvita tavlor som bara liksom klär hela setupen också. Vilken, de här coola lamporna. Kolla, den här lampan. Jättecool. Den här månlampan. Mm. Ja, det där är ett nice bidrag. Sen har vi den här. Som mina ögon inte drog sig lika mycket. Mörkare. Fet LED-list. Och den här datorn. Med RGB där fram. Det är lite synd att man inte ser mig. Är det RGB-skärm på... Eller är det en skärm liksom på PSU? Det ser man inte varje dag. Men okej, okay, coolt. Lite växter i bakgrunden. Och en skärm. All right. Jag gillar ju den orangea belysningen. Den är nästan röd. Men orange är ju nice liksom. Aspadata. Men den här såg så otroligt clean ut. Med det helvita. Grafikkortet är mountat lite coolt också. Ska sägas. Och lamporna. Den här var, det var liksom ett sånt paket. Det är som att mannen har köpt allting i samma på samma gång för att få det att se så unisont ut som möjligt. Ja, jag gillar glaciären. Så det här kommer gå till nummer 16. Okej. Okay. Just det. Värt att nämna också. Det kan ju vara så att tvåan eller trean var snyggare än nian till exempel. Nu minns jag inte hur de såg ut, men liksom så kan det ju vara. Och då ser det ut som att nian har kommit längre och att den var snyggare än vad tvåan eller trean gjorde. Men det, eftersom vi bara ska ha en vinnare, det är inte liksom så här andra och tredje plats och så här, så spelar det inte någon större roll. För den som vinner kommer ju vara det snyggaste bidraget av alla de här 16. Men så här, var man femman och kände, kom jag inte längre än så kan man ju tänka att du kanske var snyggare än någon annan som kom längre än så. Och det är ju bara, alltså systemet funkar ju så. Men okej, okay, då har vi kvartsfinaler. Den första kvartsfinalen är mellan ettan och fyran. Let's go. Då får vi bläddra tillbaka till ettan och fyran. Oj. Ettan skriker ju väldigt mycket mer gaminghörna liksom. Fyran, den är så mycket mer clean. Lite synd att det är en sladd här. Right. Känns som att den borde gå att gömma bättre. Men jag antar att den kopplar upp macken till hela grejen. Det är väl så här docka eller något. Så den vill man gärna ha ute. Men förstår ni? Det här är liksom så här sena nätter, gamea hårt liksom. Det här är eftermiddagar. Ganska produktivt, ingenting i vägen. Men fortfarande med förmågan att kunna gamea hårt liksom.
De är olika. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna säga att den ena är bättre än den andra här. Men jag tror att mina ögon dras mest till fyran för att den är så clean. Eller? Jag gillar ju RGB. Det ska gudarna veta. Och RGB finns i ettan. Till och med på hörlurssättet finns RGB. Men fyran är så jävla clean. Ja. Ah. Jag tror det får bli fyran alltså. Det är den stora skärmen och bara att det inte är någonting i vägen. Det säljer det för mig alltså. Sorry ettan. Du hade verkligen något att komma med. Jag vet inte. sexan och sjuan är nästa tävling. Då blir det upp till sexan och sjuan. Okej, de här två ja. De två med icke unisona skärmar. Vad heter det? Antika mot den kompakta. Mhm. De är båda jävla bra alltså. Jag gillar guldlampan och hur den här ser så vardagsrummig ut. Och jag gillar att man har lyckats få in två skärmar på ett så litet skrivbord och de här fläktarna. Men snyggast är nog den antika. Och när man har så mycket utrymme så blir det lätt att få det att se clean ut. Och så med de här två stora högtalarna som förstås saknas på den här kompakta. Det får nog bli sexan. Väl kämpat sjuan. Väl kämpat. All right. Så då sätter jag grön där. Och nästa är nian mot elvan. Nian mot elvan. Oj. Okej. Vi har en vit, ganska clean dubbelskärmsetup. Mot en färgad, clean enkelskärmsetup. Eller wide-skärmsetup. Sättet som nian matchar det orangea här med sin bakgrundsbild och förstås det orangea i datorn. Det väger nog över alltså. Elvan är clean. Men den är inte snygg på samma sätt som nian är. Nian är bara så jävla snygg. Det passar på något vänster med den här blomman. Och det passar med allt som är orange tillsammans med det här träbordet. Det känns mer som ett komplett, en komplett setup än den här. Så det här kommer gå till nian. Okej. Väl kämpat elvan. Väl kämpat. Sista kvartsfinalen. Mellan 14 och 16. Är ni redo?
Låt mig höra det. Gå ner i kommentarerna. Säg, är ni redo? Ja, säger ni då. 14 mot 16. Content mot glaciär. Och jävlar, nu bytte jag... Content mot glaciär, helt enkelt. Musik mot is. Femton är för unison, alltså. 14 har så mycket grejer. Den är väldigt cool att kolla på. Det är liksom... Den är cool. Men det blir för mycket att kolla på. När man har 16 som bara är så... Allting följer samma mönster. Allting lyser och ser bara kallt ut. Då räcker det inte hur mycket content och massa coola manickar man än har. Inte ens att man har mig som bild. Attans. All right. Nummer 16. Ha. Det är jobbigt det här. Fan, det är så många bra bidrag. Så jag skulle liksom önska att jag hade haft typ fler än ett pris. men det har jag inte. Jag måste utse en av de här. Och nu är det 4 kvar. De 4 bästa. Eller typ. Förutom om typ någon av de här. Men liksom, det är 4 riktigt bra kvar. Och nu har vi 4:an mot 6:an. 4:an mot 6:an. Backa tillbaka till 4:an. Första semifinalen. Det är de här. Den antika mot den klina superwide-skärmen. Fyran är ju helt klart den mer klina, om man säger så. Sexan, alltså att ha 2 skärmar som är så ursynk. Hur långt kan det komma i en tävling? Jag vet inte. För problemet är att det är så jävla snyggt med lampan och det mörka träet och de här 2 högtalarna. Och liksom att den här grabben saknar en musmatta. Egentligen så är ju det bra för den här tävlingen. Om man nu vill ha en musmatta. Men det är... Det tar ju bort lite från setupen. Hade det varit en musmatta här så... För nu ser tangentbordet och musen så små ut. Hade det varit en musmatta så hade det täckt lite mer. Men datorn är så jävla snygg och allt är så clean. Jag tror att jag måste ge detta till 4:an. För en ultrawide skärm måste komma före 2 stycken ursynkskärmar. Även om det här är så coolt annars. Jag kan nästan säga så här. Det är nästan tur att de här skärmarna inte är ur synk. För hade de varit i synk. Jag menar, det är nästan synd att de här skärmarna är ur... Det är synd... Vad försöker jag säga? Det är tur att de här skärmarna inte är i synk. För hade de varit i synk så hade detta blivit ännu svårare. Nu finns det någonting att gå på som gör att 4:an faktiskt kommer ut lite på topp. Så 4:an kommer bli vår första finalist. Hör ni det eller? Hör ni det? Då, och vem kommer han möta? Är det 9 eller är det 16? Vi har 9:an. Den orangea monstret. Och 16. Glaciären. Ah! Oh my god. Det är 2 så jävla snygga setups. Som löser det på så olika sätt. Båda har coola växter. Båda har väldigt matchande färger. Och färger som funkar ihop. Nej. Hur ska jag kunna välja mellan de här?
Okej, okay, så om vi försöker hitta... Jag får göra detta på ett mer strukturerat sätt. Om vi försöker hitta saker de har gemensamt, så är det bra skärmmanagement. Den här har en stående skärm, en liggande skärm på ett riktigt bra stativ som gömmer alla sladdar. Den här har en stor bred skärm som står på ett stativ som är offset. Jag vet inte riktigt hur det funkar, men det är ascoolt. Som gör ett bra jobb med att gömma sladdar, men gömmer inte riktigt alla. Den här dator är helt i synk med sig själv. Allting bara är i samma färg. Så är det med den här dator också. Båda har liksom perfekta datorer med stora skärm eller stora glas som gör att man ser hur perfekt de är. Den här har kinesiska tecken, det märker jag först nu. What the fuck? Och färgerna på datorn och bakgrunds eller backlighten här, den går i samman med färgen på skrivbordet, right, på båda. Du har brunt skrivbord med orange här, du har vitt skrivbord med vitt här. Sen till samma storlek på tangentborden. Det här tangentbordet är faktiskt... Kolla här. Det här är lite intressant. Det här tangentbordet har grön färg. Den här har grön färg. Den här har lila färg. Och den har lila färg. När allt annat är orange. Här istället så har du... Jag antar att man kan kalla detta lila, men det är liksom vitt också. Och så vitt. Och så... Ja, men här är allting vitt. Det är ju faktiskt ett litet plus för 16. Och... Ja. Den här bakgrundsbilden. Jag gillar 16s bakgrundsbild mer. För den följer det simplistiska i hela 16s setup. Med hur allting är bara minimalistiskt. Den här bakgrundsbilden. Den är jävligt snygg. Det ska sägas. Men följer den liksom setupen i 9? Jag vet inte. Kanske kunde varit coolt om man kunde hitta någonting som hade orangea hexagoner för att följa det här grejen. Eller så här. Oh, alltså. Så här, när man kollar på dem nu. Det är lättare att hitta små detaljfel i 9 än det är att hitta små detaljfel i 16. Och bara en sån, alltså så här, man önskar nästan att man kunde hitta detaljfel som att de här stod lite snett. Den står lite snett, men den gör det på ett bra sätt. Den här står parallellt med hur bordet står. Och den här står parallellt med hur bordet står. Alltså 16 ser lite mera ut som bara liksom en perfekt 3D-rendering av hur en datorsetup ska vara. Men jag älskar... Ah. Som datateknolog i hjärtat så älskar jag ju det orangea. Och orange är någonting man inte ser ofta i datorsetups. Det brukar vara rött, blått, grönt eller vitt. Orange ser man sällan. Och den här grabben har ju fått det att bli så jävla snyggt. Ja, det får nog bli 16 alltså. Kolla, så här va. Kolla kabeldragningen. 16. Du har en muskabel. För grabben har inte haft råd med en... eller inte valt att investera i en trådlös mus. Skaffa en trådlös mus. Det är underbart. Och det är en sladd till... musmattan som är RGB. Det är lite synd att det är RGB för det betyder att priset är typ värdelöst. Men
Men utöver det så är det inga kablar förutom headsetet som hänger här. Men det hänger snyggt liksom. Går man över på den här, det är väldigt få kablar. Men du har en till tangentbordet förstås. Sen har du de här två som hänger ner lite för synligt. Och så här nedanför syns kablar desto mer. Nej. Jag har snart hållit på i en timma. Den här setupen har nog tagit 10 minuter bara det liksom. Eller den här face-offen. Men jag älskar lamporna i det här också. Alltså... Den här modlampan, den passar så bra in i setupen. Jag önskar att jag hade en sån här setup, för jag vill ha en anledning till att köpa en sån modlampa. Och att ha en sån här setup är en sån perfekt anledning till att köpa en sån modlampa. Så... Ja, alltså nummer 9. Snyggt jobbat. Du har en av de grymmaste setupsen som finns. Men du kommer inte ta dig till final. För du hamnade mot nummer 16. Som var bara alltså verkligen snäppet före. Det var inte mycket som skilde. Det var verkligen inte mycket. Okej. Okay. Ja, jag måste vara... komma tillbaka efter den matchen. Åh, herregud. Då har vi en final. Vi har en final. Mellan 4:an och 16. 4:an ser ut så här. Ja. Det är ju lite antiklimaktiskt efter en sån otroligt jämn semifinal. Men nummer 4 kommer inte kunna kämpa mot nummer 16 alltså. 16 är en så perfekt setup. Vilket gör det lite synd för alltså okej, okay, 16 kommer vinna. Så är det, right? Ja. Jävligt snygg setup. Helt otroligt. Och det är lite synd för priset är ju en lysande musmatta som 16 redan har. Men wow. Vilken tävling. Vilken grym tävling. Och vad kul att så många ville skicka in bidrag. Så, right, jag kan ju berätta vad jag kommer göra nu. Vi kan ta den här. Så, vad jag kommer göra nu är att jag kommer skicka ett mail till nummer 16 och säga, hej, grattis, du har vunnit. Och be honom skicka en bild på sig själv med sin setup. Och kanske säga, håll upp två fingrar och skicka en setup på din skicka en bild på din setup liksom. För att jag ska kunna liksom få bevis på att personen inte har tagit en bild från nätet och skickat in som bidrag, right? Jag vill kunna se personen i fråga vid sin setup. Och det, sannolikheten att någon som laddat upp den här på nätet skulle kunna hålla uppe två fingrar, eller som skulle också ha laddat upp en bild där han håller uppe två fingrar och en selfie av det, är så låg, så då kan jag lita på att personen faktiskt har tagit ett kort på sin egen setup. Och ja, sen kommer ju de här videorna ut imorgon. Eller ja, idag antar jag. Jag är fortfarande vaken på onsdagen. Och klockan är 3:30 på natten. Men jag kände att jag ville få filmat detta innan
innan imorgon så jag kunde ladda upp dem. Men ja, om han visar att det är hans setup så kommer jag skicka musmattan till honom helt enkelt. Och ja. Om inte så antar jag att jag skickar det till och den som får, eller så här, då måste vi ta fram en tvåa. Jag skulle misstänka att tvåan är den orangea datorn, men liksom så här, då bör man ju ta fram en riktig tvåa och inte bara ge det till fyran som tog sig till semifinalen. Men ja, jag säger väl helt enkelt så här att tack så jättemycket för alla bidrag. Vad kul att vi kunde ha den här tävlingen. Och prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Eller tävling. Av vad jag nu ska göra. Hej då!